Välkommen till Libyen, en av världens hårdaste diktaturer. Sveriges handelsminister Ewa Björling leder en skara hoppfulla svenska affärsmän som vill etablera sig här. För Libyen är stormrikt på olja och stora kontrakt hägrar. Tillbaka på hotellet är det cocktailparty och stämningen är på topp. Vi hör Björn Olsson från rymdbolaget be Björling att ordna en direkt kontakt med Libyens militär för att sälja in övervakningssystemet för flyktingarna. Att det skulle finnas något problematiskt med att hjälpa Libyen med flyktingövervakning verkar vara något av en överraskning för rymdbolaget. Som jag sa så finns det flera aspekter på det där, och en viktig aspekt är ju att folk som kommer bort på havet kan upptäckas med hjälp av våra system, så att man kan plocka upp dem och ge dem den hjälp de behöver. Men den hjälp de behöver i Libyen, så spärras de ju in på obestämd tid. Våra system används för att se situationen på havet. Vi måste ju fokusera på vad vårt system är bra på. Jo, jag förstår det, men det som jag inte förstår är hur ni fokuserar på de mänskliga rättigheterna när ni inte ens vet hur flyktingarna har det i Libyen som ni försöker sälja det här systemet till. Vi påstår inte att vi fokuserar på de mänskliga rättigheterna. Vi påstår att vi respekterar de mänskliga rättigheterna. Det här är ett företag och inte ett forskningsinstitut. När vi intervjuar Urban Ahlin från Socialdemokraterna så tror han först att rymdbolaget agerat helt på egen hand i Libyen, och han förväntar sig då att regeringen snabbt ska ingripa. Och om den här verksamheten som nu man försöker sälja då till Libyen gör att man kan underlätta att se var flyktingarna är och på det sättet hindra dem från att få asyl i Europa, ja, då måste regeringen säga till rymdbolaget att det här får ni backa iväg ifrån. Vår reporter var med på en resa som Sveriges handelsminister Ewa Björling gjorde i september till Libyen. Och då handlade det bland annat om att främja en sån här försäljning från rymdbolagets sida. Hon reste tillsammans med bland annat rymdbolaget till Libyen. Vad tänker du om det? Det tycker jag är helt obegripligt, ärligt talat. Då borde Ewa Björling kolla upp det avtalet som Italien och Libyen har med varandra och ta en ordentlig diskussion med de andra ministrarna om det här är verkligen någonting som vi tycker att Sverige ska stödja. Det avtalet är, som jag ser det, en skam för europeisk flyktingpolitik. Och jag tycker att det vore skamligt om Sverige bidrar till att underlätta ett sådant avtal. Men nu ligger i förhandling med, fast jag undrar fortfarande över det här övervakningssystemet som du då hjälper till att sälja till libyerna. Om det ska användas för att, som vi hörde i inslaget från rymdbolagets håll, så sa ju Björn Olsson här att han vill sälja det därför att han tror att libyerna vill ha hjälp med att övervaka flyktingarna på deras väg över Medelhavet. För Libyen handlar det om att övervaka alla sina gränser. Det handlar både om över havet och det handlar också om söderifrån. Men om vi håller oss till det här, för det här är ju stora människomassor som söker sig till ett bättre liv i Europa. Och de har ju mänsklig rättighet att söka asyl. Libyerna hindrar dem från det. Ska Sverige bidra till det? Jag ser det som att Sverige är med och bidrar till ett bra havsövervakningssystem för att faktiskt också stoppa flyktingströmmar, för att stoppa den hemska människosmuggling och den transit av människor som pågår. Men det gäller ju också att komma åt det här genom flera olika angreppspunkter. Och därför är det också viktigt att svenska företag kan befinna sig i Libyen. Det handlade ju också om flera andra företag som vi var med och öppnade dörrar för. Därför att svenska företag är faktiskt bäst i världen på mänskliga rättigheter och kan sprida en mycket bättre förebild i Libyen för människorna som bor där. Har du inga betänkligheter kring det här? Jag ser det som att det bästa sättet att försöka vara med och påverka i de länder där det finns konflikter, där det är avsaknad av mänskliga rättigheter, som i Libyen, det är att vara närvarande och visa på någonting annat. Och då är vi väldigt goda förebilder. Tack för att du kom. Tack.